79. 79. 79. Pridjevi 2. Adjektiv 2. Adjektiv 2. Imam plavu haljinu na sebi. Jag har en blå klänning på mig. Jag har en blå klänning på mig. Imam crvenu haljinu na sebi. Jag har en röd klänning på mig. Jag har en röd klänning på mig. Imam zelenu haljinu na sebi. Jag har en grön klänning på mig. Jag har en grön klänning på mig. Kupujem crnu torbu. Jag köper en svart väska. Jag köper en svart väska. Kupujem smeđu torbu. Jag köper en brun väska. Jag köper en brun väska. Kupujem bijelu torbu. Jag köper en vit väska. Jag köper en vit väska. Trebam nov auto. Jag behöver en ny bil. Jag behöver en ny bil. Trebam brz auto. Jag behöver en snabb bil. Jag behöver en snabb bil. Trebam udoban auto. Jag behöver en bekväm bil. Jag behöver en bekväm bil. Tamo gore stanuje jedna stara žena. Där uppe bor en gammal dam. Där uppe bor en gammal dam. Tamo gore stanuje jedna debela žena. Där uppe bor en tjock dam. Där uppe bor en tjock dam. Tamo dolje stanuje jedna znatiželjna žena. Där nere bor en nyfiken dam. Där nere bor en nyfiken dam. Naši gosti su bili ugodni, prijatni ljudi. Våra gäster var trevliga människor. Våra gäster var trevliga människor. Naši gosti su bili pristojni ljudi. Våra gäster var artiga människor. Våra gäster var artiga människor. Naši gosti su bili zanimljivi ljudi. Våra gäster var intressanta människor. Våra gäster var intressanta människor. Imam dragu djecu. Jag har snälla barn. Jag har snälla barn. Ali susjedi imaju bezobraznu djecu. Men våra grannar har elaka barn. Men våra grannar har elaka barn. Jesu li vaša djeca dobra? Är era barn väluppfostrade? Är era barn väluppfostrade?